allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag öppnar vi en riktig fanfavorit från tidigare år, nämligen Sephora Favorites. Och Sephora Favorites är alltså Sephoras blandkalender. De har även bland annat en Sephora Collection och så, men det här är alltså från alla deras märken. Och som det står här på framsidan så ska det vara 14 fullstorlekar. Det är riktigt bra. Tarte Rare Beauty, Bioma, K18, Fenty Beauty och mycket mer. Och jag är så taggad. Jag har fått 2 stycken utav Sephora och jag är så himla taggad. En utav er kommer att ta chansen att vinna, den andra som jag inte greppar idag. Jag slänger iväg en här på golvet nu så vi slipper oss loss med den. Men vi ska alltså tillsammans då idag öppna Sephora Favorites adventskalender. Och nej, men jag är riktigt riktigt taggad. Jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Den här kommer jag lämna en reklamlänk till nedanför, som jag gör med alla mina kalendervideor. Ni kan med andra ord gå via länken och på så sätt så sponsrar ni mig och kanalen utan att det kostar någonting extra för er. Jag är så taggad på den här. Den är så fin i år. Den är väldigt annorlunda mot tidigare. Men jag är så himla taggad. Nu ska vi se här då, det är en plastflörp här. Alltså jag har ju då inte tagit fram, ni kommer ju bli tokiga på mig, det har jag sagt nu en stund. Men jag har inte tagit fram min lilla pincettverktyg. Så naglarna får vara verktyg. Det är vad det är, nu ska vi se. Det står på baksidan vad det är, jag ska inte titta. Alltså jag är så taggad, jag har öppnat den här ganska många år. Alla år de har haft den faktiskt. Den är silvrig på insidan. Så väldigt, väldigt länge. Okej, så här ser det alltså lilla skalet ut. Jag har ett litet glas här bakom som får stå. Kan skalet stå här borta tror ni? Om vi har tur. Ja, vi får se. Okej, så här ser själva kalendern ut då. Den är silvrig, metallic. Och man, oh, den är rosa och silvrig på insidan. Okej, jag är väldigt taggad. Hoppas att ni verkligen gillar adventskalendersäsongen hittills. Det gör i alla fall jag. Jag är så glad över att den här är tillbaka, att det är dags liksom, och att vi är igång. Jag hoppas som sagt att ni är taggade. Kom ihåg att jag behöver allt ert engagemang i alla videor. Glöm inte bort att lämna en tumme upp, lämna gärna en kommentar och såklart tävla på den här videon. Jag har redan öppnat en hel del kalendrar och jag kommer fortsätta öppna dem, och det är otroligt många fler. Och jag vill också säga att säsongen ser ju lite annorlunda ut i år. Jag kommer inte öppna de 120 jag öppnat tidigare, men snart börjar mina livestreams där vi tillsammans öppnar de kalendrarna som ni fortfarande vill se, men som inte kanske förtjänar sin egen liten video. Och det kommer jag ha på måndagar. Och jag kommer vänta lite till. Nu vaknade det en hund där uppe. Undrar om det var någon som ringde på dörren. Hallå, Hallisen! Det var säkert bara något som lät uppe. Okej, låt oss sluta och om det här istället. Vi öppnar alltså lucka nummer 1. Det här är tung, det här är en fullstorlek. Jag bara känner det i själen. Okej, låt oss öppna Sephora Favorites adventskalender 2024. Och hoppas att ni är lika taggade som mig. Okej, vi börjar med lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1 så är det, ooh, ifrån Bioma. Så har vi fått deras Hydrating Milk Toner. Bioma är otroligt populärt märke utomlands. Jag har testat en hel del. Deras barriärkräm är en av mina favoriter. Men den här milky tonen har jag hört bra om. Det är sicka i den, det är lipider som ska stärka huden och så. Och jag är väldigt syrlig, så är det också polyglutamic acid i. Om jag ska vara helt ärlig så vet jag faktiskt inte vad det är. Jag kan inte veta allt, okej, men jag är i alla fall skittaggad. Den här kommer definitivt bli en behålla för mig. Vad ska jag göra med de här då? Slänger iväg dem mot pipsvängen. Lucka nummer 2. Okej, let's go. Åh, oh, vi har fått en ögonskuggspalett ifrån Tarte, som är ett amerikanskt märke. Så har vi fått deras Amazonian Clay Palette. Och den är i Little Luxury. Jag måste se hur den ser ut. Alltså jag älskar när man får paletter. Plupp. Det här är, åh, oh, den är jättefin. Den är kall, den är lila. Jättegullig palett. Det här blir också definitivt en keep for Maggie sen. Ni vet att jag brukar göra såna här videor efter, eller liksom när kalendersäsongen har gått lite, där jag testar ett full face med smink från adventskalendern och så. Om det är någonting någonsin som ni vill se specifikt mycket i en sån video eller andra videor, lova mig att ni lämnar en kommentar för det. Även om ni tänker, hon tänker säkert på det, skriv den då så att jag verkligen vet vad ni vill se. Det börjar ju jävligt stabilt den här adventskalendern, kan jag ju säga. Lucka nummer 3. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 har vi Olaplex nummer 3. Passande att den är nummer 3. Olaplex är ju ett superhärligt märke. Jag har själv dem uppe i duschen. Har testat dem. Det finns en video där jag testar Olaplex exklusivt i 6 månader och så.
Och det är ett supertrevligt märke. De har ju så många produkter nu för tiden. Men nummer tre är ju liksom det här som Olaplex verkligen har liksom, it's the original product. Och det här är faktiskt en fullstorlek, 100 ml, vilket jag verkligen tycker om. Så vi börjar ju onekligen jävligt stabilt i den här videon, hörni. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4, Milk Makeup. Alltså jag vet att jag säger jämt att jag inte gillar att få brons för sina adventskalendrarna, och det stämmer ju såklart fortfarande. Men det är någonting speciellt med Milks bronzer. Det här är Milks bronzer i full storlek i färgen Baked. Världens bästa bronzerfärg. Alltså det här är en helt otrolig produkt, och jag älskar formulan på krämprodukterna ifrån Milk Makeup. Så det här är också jätte, jättekul att få. Vad var vi på för nummer? 1, 2, 3, 4. Snälla, jag kommer aldrig komma ihåg. Men vi fortsätter ändå. Vi köper nummer 5. Den är här framför mig. Kom igen nu då. Hjälp mig ut. Oh, ifrån Sephora Collection. Full storlek. Sephora har ju sina egna märken. Och det heter Sephora Collection. Det finns kroppsvård, ansiktsvård, smink, hårvård. Det finns allt. Och det här är deras All Day Hydrator. Och det här är alltså en dagkräm. Som ger både glow och återfukta jättefint. Det här är en jättetrevlig produkt. Som verkligen smälter in i huden. Fin under smink. Om det är någonting från Sephora Collection som jag har testat mycket. Så är det den här. Den kommer i många så här boxar och allt möjligt. Och det som jag tycker om är den här som många bryr sig om. Och som den liksom brukar säga är att det är en jättetrevlig produkt. Relativt billig. Som är helt oparfumerad. Och det är ovanligt på sådana här märken som är väldigt fokuserade på natural ingredients. För att essential oils är ju en parfym liksom. Okej, vi börjar ju fett stabilt. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 har vi från Ilia också en fullstorlek. Sa de inte, hur många var det fullstorlekar? Det stod någonstans. Nu ska vi se så att jag inte river ner. Jag har ju som sagt ett glas här bakom. Skit rutinerat att ta ett så här vinglas liksom. Jag dricker krusbärsläsk som det lilla barnet jag är. Det här är i alla fall Ilias multistick i färgen Tenderly. Också testat, inte just den här färgen dock. Ser ut som en liten muted pink eller lite dusty pink. Jättefin. Ilia är ju ett sånt här märke som verkligen fokuserar på så no makeup, makeup looks. Och de lyckas otroligt väl med det. Så roligt, nu har jag tappat bort mig igen. 2, 4, 6, 8. Nej, 7. Jag bara, det är 6 produkter men jag ska nog gå till 8. Man bara, nej gumman, det ska du inte. I lucka nummer, ja, inte så roligt, men okej, allt kan väl inte vara 24-25 luckor roligt liksom. Men det här är i alla fall från Invisibobble som ger de här, gud det är så varmt här nere. Jag har ändå AC:n igång, men den sprutar inte rakt på mig så det bara rinner om mig. Men ni är vana vid att se mig en svettig mess. Det här är i alla fall Invisibobble, det är de som har de här plasttofsarna ni vet som är lite så här, ser ut som ett, jag vet inte vad jag ska säga. Och det här är deras hårklips liksom. Jättesöta, inget speciellt men jättegulliga. Alltså ja, absolut. Lucka nummer 8. Color Wow! Woo! Ni vet ju hur mycket jag älskar från märket Color Wow, så har vi fått deras Dream Coat. Det här är på riktigt en av världens bästa hårprodukter. Det här är en mini, men tro mig, den kommer räcka länge. För den här produkten använder man till var tredje, var fjärde dusch. Man duschar, tvättar håret, sprider i den här i håret. Ganska rikligt, men inte för mycket. Svår instruktion, jag vet. Och sen värmeaktiverar man den. Alltså antingen blåser man ut håret eller använder den innan plattång eller så. Och den här både är antifrizz, liksom avstöter vatten. Och håller håret liksom stylat längre. Otrolig produkt. Ni vet hur mycket jag älskar den. Jag vet inte hur många gånger jag har nämnt det genom åren. Det är också en klassisk adventskalenderprodukt. Den och Sol de Janeiro och Bam Bam Cream är typ det vi måste ha fått i flest kalendrar. Genom tiderna typ. 9. Var det 9? Ja, förra var en 8. En enkel 8. Här har vi. Okej, från Makeup Forever. Så har vi fått deras Artist Color Pencil i Anywhere Caffeine. Det här är en så fin brun penna. Det här är sån här multi-crayon så att du kan ha det på läpparna, ögonen, kinderna. Men det är en helt fantastisk
läpppenna. Alltså om ni söker på Makeup Forever's color pencil eller artist color pencil på typ TikTok, då kommer det komma upp 5 miljoner favoritvideor. Alltså folk älskar de här, och det är ärligt talat en av Makeup Forever's bästa produkter. Jätterolig produkt att få. Den här kalendern börjar ju jävligt stabilt. Här är något tyngre. Okej, lucka nummer 10. Ritualis. Alltså förlåt, jag gillar rituals, men jag är så trött på att få rituals i kalendrar. Alltså jag kan inte säga någonting annat. Och ja, ritual, alltså jag säger det här varje år, och jag låter som en, ni som har sett mina kalendrar i typ 7 år nu, ni måste vara så jävla trött på att höra mig säga samma saker. Men ritual av Sakura har alltid gett mig migrän. Jag brukade ha jättemycket problem med migräner, jag har inte det längre, det har liksom växt bort, för det var väldigt, jag hade en väldigt hormonell migrän. Och den här doften kunde ge mig migrän bara av att någon annan hade smörjt sig med den och så. Den luktar skitgott, men jag kan inte använda den. Och idag är jag typ rädd att använda den ifall att det skulle trigga huvudvärk eller migrän. Så I'm not using it, men det är jäkligt trevlig grej. Det här är alltså body scrubben i rituals. Och jag vill säga det att jag gillar verkligen rituals. Vi ska nog öppna någon rituals adventskalender. Om ni vill så kan ni få rösta redan för vilken storlek. De har 3 i år. Vill ni liksom ha stora, medium eller den här som alla säljer, så kan vi öppna i alla fall en. Och så kanske vi öppnar, om jag får dem från rituals, vilket jag brukar få, då kan vi öppna de andra på de där livesen jag pratade om. Okej, okay. Lucka nummer 11. Parfym från Kajali. Okej, ni vet att jag älskar. Åh, det är vanilla också. Alltså förlåt, det här är inte fejkat entusiasm. Alltså, Kajali är ett av mina favoritparfymmärken. Det är Mona Katan, alltså Huda Beautys, hennes syrra, och Huda tror jag också är delaktig parfymmärke. Och de gör några av mina mest älskade parfymer. Och vanilla är den perfekta vaniljdoften. Det är inte en för tung vanilj, det är en renodlad vanilj. Den är så trevlig. Och den här storleken, 10 ml, är en så jävla bra storlek. Jag har dem med mig jämt när jag reser och sånt. Och jag bara, oh, I am so excited. Alltså så jävla taggad. Jätteglad blir jag. Vad fan var det för nummer? 14? Nej. 12. Här ligger 13. Så det där borde ha varit 12 då. Okej. Okay. Jag kan säga redan nu att jag gillar verkligen den här kalendern hittills. Vi är ungefär vid halvsträcket ungefär, och den är så trevlig. Apropå Huda Beauty, när man pratar om pojken, det här är Huda Beauty Liquid Matte Lipstick i bombshell. Deras mest sålda shade skulle jag kanske kalla det. Det här är liksom, istället för Charlotte Tilbury's Pillow Talk så är det liksom Huda Beauty bombshell. Och den här är så fin. Det är faktiskt bombshell lip liner. Nu har det väl säkert skavit av. Jag har ätit och jag har filmat och jag har donat på mig under läppstiftet ifrån Fenty Beauty. Men det här är i alla fall ett flytande läppstift. Om jag skulle använda ett flytande läppstift på marknaden, så skulle Huda Beauty vara up there. Jag använder inte liquid lipstick så ofta, för jag är så fucking torr. Men om jag skulle använda det lite mer, definitivt Huda Beauty. Jättefin färg, jag har haft ett sånt där. Jag har använt en hel del, jag bara, I'm too dry. 14. Det är något litet. Litet, jag ser det knappt. Och det var det minsta lilla. Oh my god, vad är det här? Det här är typ en fullstorlek. Jag visste inte ens det, det här är Rabanne. Det måste vara, det ser likadant ut som Paco Rabanne. Alltså parfym huset. Jag visste inte att de hade smink. Det här är Colorshot Cream to Paint Metal Liquid Shadow i Cosmic Rave. Jag måste bara, alltså jag tror inte ni förstår hur varma de här lamporna är. Ja, så 35 lampor, en bakom mig, julgranen. Jag måste öppna den här. Jag brukar inte öppna saker, men jag blir så. Ja, det är verkligen en guld. Kolla. Jag brukar inte swatcha saker. Okej, okay. Vänta. Jag ska bara stänga så jag inte sprutar ut mer. Okej, nu bara jobbar jag ute lite på handen. Kolla! Jag visste inte ens att de hade smink, eller? Cosmic Rave, Rabanne.com. Okej, det här måste jag titta in. Jättekul! Alltså, verkligen! Vad var det där då? 14? Då ska vi öppna 15. Det är en stor jävel. That's what she said. Ja. It was a boring jävel. Skincare! Nej, vad skojar. Här har vi två saker. Det är
111 skin, som jag aldrig kan säga rätt. 111 skin, I don't know. De här älskar ju alla, de är svinbra, men de är också svindyra. Och sen har vi fått en av mina mest köpta saker genom tiderna. Det är Universal Daily Peel ifrån Dr. Dennis Gross. Jättedyra såna här patches, alltså det är ett tvåsteg exfoliering som ger den sjukaste, finaste lystern och exfolieringen i världen. Jag sparar alltid alla de här från kalendrarna. Det är också en sån här som kommer i mängder i alla möjliga kalendrar. Och brukar liksom stocka upp för hela året. Och jag har fortfarande kvar från förra året. Absolut älskar dessa. Men de är jättedyra. Så det är ändå kul att få, så att ni får testa. Jag hoppade helt över 12. Åh, nu är ni arga på mig! Här är 12. I'm so sorry. Nämen! Så från Sephora Collection har vi fått deras Make It Glow Sunset Shine. Det här måste ju vara... Det ser inte ut som en highlighter, 03 i alla fall. Undrar om det här också är en krämskugga. Jag kan inte bryta upp allting, jag är ledsen. Men gumman öppnar liksom kalendrar, det finns smink så jag måste kunna... Om jag inte öppnar saker så kan jag ju ge bort dem mycket, mycket lättare. En skimmergrej från Sephora Collection i alla fall. Åh, jag fick ett litet skärsår från pappret på fingret. Det börjar redan med skador. Nu när jag då har brutit mot alla regler i hela världen, då får jag ta 24 eller? Nej, okej. Okay. Då tar vi väl 16 som vi är på då. I lucka nummer 16. Moroccan Oil. Ifrån Moroccan Oil har vi fått deras Frizz Shield Spray. Alltså den här är så fin på min hand. Det här har jag ingen aning, jag har aldrig sett. Oj, nu vaknade min hund till liv igen. Jag är så ledsen, jag vet inte vad han skäller på. Antagligen så står han uppe i fönstret i vardagsrummet och tittar ut och skäller på någon katt. Hallisen! Kan du inte komma ner så jag får visa dig? Nej, han ska fortsätta skälla på katten. Det är det sista. Hallå? Halli? Det där är liksom ett skall som är... Mamma, mamma, mamma! Kolla, kolla, kolla! Ja, jag har i alla fall aldrig sett den här produkten innan, tror jag. Frizz Shield. Jag har inte testat den i alla fall, så mycket kan jag säga. Okej. Så muttrar han där uppe. När han är färdig själv så ska han bara muttra lite till. Typiskt chihuahua. Okej, 17. Åh, när man pratar om trollen! Alltså du vet att en kalender är bra när jag får ytterligare en Sol de Janeiro Brazilian Bam Bam Cream. Alltså jag älskar Sol de Janeiro. Sol de Janeiro är ett av mina favoritmärken. Punkt. I hela världen. Alltså jag älskar dem så mycket. Och det här är 75 ml. Större än vad man tror. Räcker längre än vad man tror. Så sjukt dryg. Luktar så jävla gott. Det är unbelievable. Och som sagt, det är ju en av de produkterna. Alltså vi har ju 3 produkter här. Som jag alltså får 10, 20, 30, 40 kalendrar varje år. I någon variant. Olika storlekar, olika. Ibland är det fullstorlekar, ibland är det resestorlekar, ibland är det minisarna. Men jag har liksom såna här så det är... Ja, så att det blir över, så att säga. Vad är det han muttrar om? Jag vet inte hur mycket ni hör på kameran. Men han skäller liksom inte vaktigt. Han ska bara berätta för mig att det är någonting som händer. Okej. Okay. 22 har vi, jag ska bara vända på den. 18 är vi på. Arton, okej. Okay. Anastasia Beverly Hills. Alltså jag vill säga det att det här är ingen... Det är inte världens mest nytänkta kalender i hela världen. Vi har sett många av de här produkterna i många omställningar i många år. Det betyder inte att den är dålig alltså. Jag bara menar att det är väldigt mycket produkter som vi ofta ser. Det här är Anastasia Beverly Hills löspuder. Det här är translucent färgen som ska passa alla. Jag brukar använda vanilla och jag absolut älskar Anastasia Beverly Hills löspuder. Så det här är definitivt ett superbra grej. Och jag vill säga att ni bara, gud vad den här liten. Det här är 6 gram. För många företag är det här en fullstorlek. Jag tror typ att originalet har typ så 24, nej jag vet inte. Men sjukt många gram. Väldigt bra produkt, men liksom inget revolutionerande. 19 mascara från Fenty Beauty. Den här är bra faktiskt. Släpp då. Okej, den är lite så här bred så den fick knappt plats. Det här är Fenty Beautys Hella Thick Mascara. Full storlek, jättekul att Fenty Beauty är representerad i kalendern. Jag tycker jättemycket om, det är inte en favoritmascara by any means. Men jag har använt upp den som jag hade. Och jag tycker att den är bra helt enkelt. So I like it. Okej, okay. 20, vi har alltså 5 stycken kvar. Ska vi börja på 24 nu då? Kom igen, jag vill komma till den någon gång.
i 20 då. Nej, jag vill ha litet, litet igen. Åh, det är en full storlek till och med. Pow! Det här är niacinamidserumet ifrån märket The Inkelist. The Inkelist är lite, du vet, så The Ordinary kind of vibes liksom. Otroligt populära, otroligt bra. Och det här är då deras niacinamidserum som jag faktiskt inte har testat. Men ingen sa att det var tråkigt för det. Nu tar vi lite läsk. För annars kan jag inte prata. Och ni ser ju, jag svettas ju som en liten... Varför har jag... Det är, idag har det varit 25 grader varmt ute. Varför har jag långärmat och sån här? Jag bara tog fram hösttröjorna för att jag var så här... Eller bara, ska vara mysigt och höstigt och så. Men jag svettas ju, jag får byta till linne nästa kalender liksom. 21! Här är något tungt. Naglack. Två naglack. Från Sephora Collection. Okej, nu ska vi se. Vi har fått topcoatet, eller? Topcoat, ja. Och Bronze Shine. Jättefin färg. Älskar när det är dubbelluckor. Alltså ett naglack är ju inte tråkigt i en kalender. Och det är roligt när det är en lucka. Och det är extra roligt när det är två stycken i en lucka. That makes me not sad. Not at all. 22. Det står att det skulle vara Rare Beauty den här. Så jag hoppas att 24 är Rare Beauty. Okej, nu kom Rare Beauty. Det här är deras läppolja. Jag behöver inte se den mer än så, vet ni. Det här är Soft Pinch Tinted Lip Oil i färgen Happy. Den här har jag. Det här är Rare Beautys läppoljor, är lite annorlunda mot andra läppoljor. Det här är en läppolja, den är väldigt tunn, halvpigmenterad eller så här medium pigmentering. Men när man tar bort det så lämnar den stain på läpparna. Så den försvinner väldigt, väldigt vackert på läpparna. Och sitter väldigt, väldigt bra, men glansen liksom försvinner. Trevlig, rolig fullstorlek ifrån Rare Beauty. 23, nu kör vi. K18, just det, det skulle vi få. I den här har vi fått Leave-in Molecular Repair Hair Mask. Ni vet att jag använder K18 regelbundet, även hos frisören. Och det är verkligen, K18 är en stor bidragande faktor till att mitt hår har blivit så långt på så kort tid. Jag klipper mycket hos frisören varje gång. Jag säger alltid till henne, ta bort allt som är slitet eller i närheten av slitet. Och jag alltså fixar mitt hår med värmeverktyg varje dag för att jag jobbar med det jag gör. Och K18 har verkligen räddat mitt hår. Jag står bakom K18 15 miljoner %. Jag har alltid den hemma. Och 15 millar räcker också mycket, mycket längre än vad ni tror. Okej, vad är det då i 24? Det måste vara en palett i alla fall. Jag känner det. Men vad för palett? Vi vann! Ni ska inte få veta vad det är i 24. Jag behåller det för mig själv. Okej, jag vill veta exakt vad det är. 24. Makeup by Mario! Okej, jag fucking älskar Makeup by Mario. Det här är Glam Quads Eyeshadow Palette. Och jag tror att vi har fått den bronsiga. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Vänta, vi ska se här. Man kan få ut den. Jo, bronsig glam har vi fått. Ja, ah, förlåt. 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 Förlåt att jag väckte barnen och hunden började skälla och... Men alltså jag älskar Makeup by Mario, alltså ingenting kan ta det ifrån mig. Sjukt trevligt, jag har en full video på min YouTube-kanal om ni vill se. Med Makeup by Mario, jag har faktiskt två. Och jag tycker att de, allt är inte 10 av 10, men väldigt mycket är. Och ögonskuggorna är faktiskt fantastiska. Aj, jag klämde fingret. Aj, jag skulle bara vara dramatisk. Jag vill göra det igen, utan att klämma fingret. Okej. Jätterolig lucka nummer 24. Och med det sagt, ja, Sephora Collection får, nej, Sephora Favorites får absolut, aj vad ont jag gjorde, ett högt betyg. Alltså ett jättefint betyg. Du har så mycket saker här i som folk kommer tycka om. Den här är Beauty, Bioma, Kajali, Fenty Beauty, mascaran, Olaplex. Alltså det finns så mycket här i som folk kommer att bli jätteglada över. Och det här är en riktigt rolig mix också med allt möjligt, från kroppsvård till smink till hudvård till hårvård. Det enda som jag hade ändrat på så här på rak arm är, jag tycker att det hade räckt med antingen Color Wow eller den här Frizz Shielden från Moroccan Oil. Jag upplever att det är väldigt, väldigt liknande. Det är väl typ det som jag känner är någonting så. Det är inga jobbiga utfyllnader, det är bra storlekar, det är bra pris. Här har Sephora Favorites verkligen gjort ett bra jobb, tycker jag. Eller vad tycker ni? Jag vill som vanligt höra alla era tankar nere i mitt kommentarsfält. Jag tävlar ju också ut en av de här kalendrarna till er nere i beskrivningen. Står alla regler för det.
Tävla för tusan, en utav er kommer att få hem eran alldeles egna. Och jag kommer faktiskt behålla ganska mycket från den här kalendern. Jag är extra taggad på den här ögonskuggan, måste jag verkligen säga. Tack så för att jag fick de här kalendrarna utav er. Det gör mig mycket glad att slippa slänga slantarna på det. Och kom ihåg att så fort den finns att köpa så kommer jag lämna en reklamlänk här nedanför. Och om ni går via reklamlänken så är jag evigt glad och tacksam. För det gör helt enkelt att hela maskineriet runt kalendrarna går runt. Tack för att ni tittade idag, så syns vi igen i min nästa video.